Hi Nevena, Nikolaus Provinus her. Så jag börjar direkt med första frågan. Uppfyller datamodellen 3NF? Varför, varför inte? Jo, det gör det. 3NF säger att de icke-nyckel för kolumnerna måste vara direkt kopplad till primärnyckel. Eller hela primärnyckeln. De kan inte vara beroende på någon annan icke-nyckelkolumn. Så de som jag ser här, om jag ser rätt, de är inte beroende de alla kolumnerna till någon icke-nyckelkolumn. Och det är förstås, det måste finnas också, det uppfyllas först, det första och andra normaliseringsform, vilket är unika nycklar och borde inte finnas någon redundans, alltså dubbellagrat data eller något liknande. Så jag säger ja, det uppfyller det. Andra fråga. Hur jag skulle optimera befintliga lösningen. Jo, jag har sett en order och date-tabell. Kunde troligtvis vara merged på samma tabell. Jag tror det är lite onödigt, men jag har inte provat så jag kan inte säga att det skulle funka så smidigt som det funkar just nu. Men det jag ser direkt framför mig, det är order och date samt person och author-id. Och troligtvis skulle radera webbhop eftersom jag ser mer logiskt att en butik skulle ha en webb, det har en webbhop ändå. Så ja. Och jag tror det finns två webbhop för varje butik, om jag kommer ihåg rätt. När jag öppnade webb och store. Så jag vet inte hur var kopplingen, men kanske skulle flytta i en webbhop till store eller radera den helt och hållet. Jo, en annan grej var att jag skulle göra en gruppering med schema som just nu. Som det är modell nu, är det person, author, skulle vara liksom i person, schema eller något liknande. Order row, sale date, eget schema och sen store location, stock, webb, de alla fyra. Stock, store location, webb, eget schema. Så. En som jag skulle också tycka att det blir gruppera och särskilja lite bättre. Ja, det var det andra frågan och vi kan hoppa direkt till tredje frågan med en vy. Ska skapa en vy. Så jag ska köra först en liten rad här. Drop view if exists och namnet. Eftersom jag har skapat redan en view, jag har provat fram, så bara att gå lite snabbare. Och vi börjar med att create view. Namnet blir my view as. Och sen vi börjar med satserna. Select sats. Och den ska ha också topp 100. Eftersom det tillåter oss att inkludera också order by-satsen i slutet. Efter select kommer from satsen och sen vi tar en grupp by-sats och den som vi sa sist order by-sats. Vi kan börja från from-sats och lägga våra tabeller och deras kopplingarna och därefter frågad om stor tabell som det ska kallas för stor
Och vi ska ha en inner join här med nästa tabell, vilket är sale. Sale tabell as sale, och de ska koppla tillsammans i vita store tabell, och det blir store ID, och det blir samma för sale på store ID, och de ska koppla tillsammans med nästa tabell som det blir order. Och order behöver schackparentes eftersom det är reserverat ord eller något. Och det ska vi kalla för U, ordertabell. Och det ska kopplas, U ska kopplas med order ID, vilket finns i sale. Japp. Och sen vi tar nästa tabell, vilket är date, och date är också en reserverat ord, så vi måste ta som här med hackparentes, och vi kallar den för d, och den ska koppla till order, för det är de enda som finns i ordertabell. Så vi ser d, date id, koppla till o, date id. Perfekt. Nästa tabell kommer bli order row. Jopp, order row. Den, och det kan vi kalla den för order row. Och den ska man koppla till, vad finns det där för något? Order row har order id. Vi kan koppla den till order tabell. Order ID, perfekt. Och sista ska kopplas till våra böcker. DBO book as book on book, och det kan vi ta ISBN, book nickel. Och det ska matcha till order row, troligtvis order row. Där är den, och här är ISBN. Perfekt. Nu har vi alla tabeller kopplat tillsammans. Jag använder inner join eftersom jag vill inte ha nullvärdena där och dit. Om det boken är inte sålts eller finns inte order för det bok och bla bla bla. Så det blir en nice tabell där. Jo, nu hoppar vi upp på select-satsen att välja våra kolumnerna som ska ta från alla tabeller som vi har i from-satsen. Så vi tar store först, inte store, name, och vi kan ha en alias som store name, perfekt. Nästa kan bli sale. Vi tar order. Jo, vi tar order. Eller vi tar sale. Det spelar ingen roll. Vi ska inte ta alla tabellerna. Vi kan ta. Nej, inte date. Bli order ID. Precis. Och det kan ses ut som order ID, perfekt. Nästa blir date förstås, och det kallas för D, och vi har en date, och det behöver inte alias för det kommer stå date. Vi kan specificera lite mer as order date typ. Nästa, vi kan ta book order row, vi kan använda order row tabellen för det, och
Tani, ta ISBN, och det kan vara som ISBN och vi behöver också boktabellen för att visa titel och det kan se som bok title. Oops. Så. Och sista vi ska göra en grupp, en aggregering heter det. Just det. Och vi tar från böckerna priset och multiplicera med order row current sale. Där, current sale. Och det kan vi kallas som total book total sold books. Så det var alla kolumnerna. Och den sista kolumnen ska se ska visa alla, alltså det är en titel som har sålt för 10 order eller 10 kopior. Det är hela summan. Och group by går efter att dessa kolumnerna som inte är inkluderade till aggregering måste grupperas. Annars det funkar inte. Och jag tar bort aliases för det kommer klaga på det. Och vi kör en order by vår sista kolumn, det aggregeringskolumn som heter total sold books. Och det ska vara på descending order, att visa största siffra först, mest sålda. Och jag kör en jätteriktigt många knappar, men command ska bli successfull. Ja, så det gick igenom i alla fall. Och om vi öppnar view, vi kan refresha här. Öppna view på design. Här har vi tabellerna. Bra. Aggregeringskolumn här. Med descending order. Resten är grupperad här. Alla kolumnerna. Här har vi querying. Bra. Och sen vi kör en executable här för bara att visa kolumnerna som har kommit till hela. Ja, och vi har just det. The sad truth har sålt för 2350 kronor från Akademibokhandel med order ID 5. Så den order har såldes för så mycket. Så det var för skapa en V-fråga. Så vi hoppar direkt vidare med volymberäkning. Jag valde att göra den. Så vad har jag gjort? Jag går tillbaka till SQL. Så jag har tagit alla tabellerna att visa längd på varje kolumn. Har summerat alla tabeller, alltså alla tabellernas tecken. Och de står här. Varje tabell har en summering på tecken. Men innan det, vi kommer dit. Jag börjar med order som ökar 10%. Det är färgat blå. Blå raderna. Så vi ser här order. Kommer öka 10%. Jag valde att ha hela siffror för att det är mer realistiskt och logiskt att ha hela rader att börja åka och inte halva rader i tabellen. Och vi ser här att order enligt order som ökar med 10%. Det påverkas också date eftersom de är på samma tabell. Eller de kopplar med varandra. Order ska påverkas på något sätt. Jag vet inte om siffrorna är rätta. Jag valde att säga att det blir 10% ökning här med.
eftersom order row innehåller order ID. Så det påverkas också order. Och sale till och med. För sale innehåller date ID och order ID. Så de tre tabellerna ska påverkas efter order tabell. Ökningen med 10%. Gulfärgat raderna påverkas från bokökning med 5%. Så det första är bokerna som ska påverkas. Och sen det är author som ska påverkas eftersom ISBN-nyckel befinner sig där i author-tabell. Så ja, då måste jag förstås att registrera till en author också, men det är tanke. Och stock till och med. Jag vet inte om siffrorna är rätta här. Jag tror de är inte. För till exempel, det kommer en bok fram. Så det finns fyra butikerna och det finns stock för alla de fyra butikerna. Så det borde vara liksom 44 istället för 42 här på det här cell. Men kanske fel beräkning på något sätt. Jag vet inte. Kanske gånger 4 till och med. Att sätta funktion här. Men ja, det är de som påverkas efter bokökning. Och de röda är inte påverkat från dessa ökningar som nämns i uppgiften. Så det är förstås store location och webbstore. De påverkas inte. Förutom om det dyker upp något butik, då kommer ökas. Och personerna, för personer påverkas inte från bokerna. Eftersom varje person kan ha flera author ID. Ja, antal tecken i slutet här. Varje tabell, antal tecken är multiplicerat gånger det första år för att visa utrymmesbehov för det första år. Och summeras här i slutet. Total utrymmesbehov. Så det första år kommer krävas 3269 bytes. Och vid femte år, vilket är antal tecken gånger femte år kolumn, det kommer summeras ner till 3882,7 bytes. Ja, så det var allt för mig. Tack för kursen och hoppas vi ses nästa år. Ha det så bra.